Ny del igen. Nu får vi ha miniräknare. Och samtidigt ska vi också göra lösningar fortfarande. Så nu har vi en flagga med långsidan 160 och kortsidan 100. Och hon vill göra en liten bordflagga med kortsidan 8. Och hur lång ska hon göra för att den ska vara likformig med den stora? Ja, vi har den där. Hon vill göra en liten flagga som ska vara likformig. Kortsidan här ska vara 8 cm. Frågan är hur lång är långsidan. Och det här är ju klassisk likformighet. Det vill säga vi ställer upp x långsidan delat med den långa långsidan på den på den stora flaggan. Och då ska 8 som är från den korta sidan på den lilla flaggan delas med den korta sidan på den stora flaggan. Vi tar gånger 160 på båda för att få x ensamt. Vi tar fram en miniräknare. Och räknar 8 gånger 160 delat i 100. Och kommer fram till att x ska vara 12,8. Det vill säga långsidan på den lilla flaggan ska vara 12,8 cm.